When it comes to suspension, there is a big difference between Supermoto and Enduro. With the Enduro, you want the bike to be smooth and flowy. But with the Supermoto that rides the asphalt, you want it stiff. Switching out the stock Enduro suspension for my 500DXC sounds like a good plan, and the way I do it is really the way everyone should do it if they want their money's worth. Instead of going with full Öhlins gold kit, which costs 30,000 kroners, you can have the same specs and performance with the Öhlins cartridge kit that only costs 11,000 kroners. It means that you swap out the inner part of your stock VP suspension to become an Öhlins. Cheaper, smarter, and ideal if you don't have the plans for gold forks anyway. Yes, in my opinion, gold and orange doesn't go along color-wise. So I bought a used set of WP suspension with cartridge kit from a friend and was able to get front and back suspension done for only 14,000 kroners instead of full Öhlins setup that would cost you around 47,000 kroners. So this is the story of my suspension and how it all happened. So, going to ENGRacing with the Öhlins. Att när man meckar så är video typ det bästa, för då säger man bara vart tog den där saken vägen, och då kan man faktiskt gå tillbaka och hitta saker och ting som är liksom försvunna helt. För jag har så här, jag har hittills filmat typ allting jag har gjort med min hoj liksom från helt ny till försöka få den lite motardig och så, men hur mycket får jag filma här? Nice. Av utan någonting. Där och där och sen dyker ut, så det är skönt på den där. Alltså, har du någon större? Tack. Här har du en stycke bakdämp. Ja, den här har ju liksom, den här modellen har också mindre olja i sig än föregående. Ja, mycket mycket mindre. Men hur skiljer det liksom typ om man kör gata att köra med en fjädring som är 0 timmar och en fjädring som är typ så här 50 timmar? Det är klart det skiljer. Det blir... Jo, men hur skiljer känslan? Det går ingen känsla, eller vad som är i min värld efter 20-25 timmar då börjar det fejla ur. När han blir riktigt varm då blir han ju tappad. Aha. Känslan, eller vad som man säger, retur och kompo, så att den packar ihop så den blir svajig. Så att... Jag kör av framdämparen också. 25 Nm. Så.
falskt att säga att du har monopol på fjädringsbranschen i Sverige. Ja. Det är väl, vad kan det vara, 4-5 stycken som håller på? Dit nya, ja. Nytt SKF-kit med nya packboxer. One hour later. Först vill jag bara känna. Åh, det är stumt. Stumt som fan. Det är näs. I've got our new suspension here and I've just installed them and then we're waiting for the back one. Yeah. Är det här min det? Wow, snygg. Hojar var det som har den här större axeln? Alltså upp till 15. Det var returen. Returen spelar mycket roll när man typ man vill tolva och liknande. Ja, verkligen, så att den håller kvar, ja, så att den inte slår. Ja. Tänka, ju längre ner desto mer. Den originalgaffeln, ja, på det här är 13 mm kortare än vad den gamla gaffeln är. Så att för att få det lika så ska du egentligen ha 13 mm uppstick. Är du med? För att den är, det skiljer mellan årsmodellerna. Ja, fattar. Men det, ja, sen blir det hur den. Men det kan du ju tänka på så att. Och det är så här mycket typ, ja, som egentligen ska vara uppskjuten. Då blir han som den här var standard med. Men är ju krossar liksom längre i. Nej, men det skiljer mellan, vad heter det? Typ gaffel i kronan. Nej, årsmodellerna. Ja. Fram till, den här modellen kom ju, vad kom den, 16 enduro-modellen? Eller 17. Ja, då, det var då gaffeln blev korta. För då kom ju alla med sina gamla linare och ville sätta på nya hojen. Och det var då vi. Håll på att kolla det här.